turnerande, att komma ut, att göra saker utanför egenhuset och röra sig nära medborgarna. Det är, man underskattar ibland kostnaderna för att göra det. Men jag tänker framförallt i norra Sverige, där man för att nå sina medborgare så måste man komma till dem. Alltså, när vi har diskussionen om hur vi ska samverka med vad det gäller konst och konstnärer, då hamnar man bland annat på att en roll vi kan ha, det är att jobba med konstpedagogik, att engagera barn och unga också, att förstå konstens betydelse och konstverkens innehåll och betydelse. Det är en del, men sen är det också en diskussion, ska vi verka för de gotländska konstnärerna eller de konstnärer som har jobbat på Gotland eller som har motiv från Gotland? Vad tycker du själv? Alltså vi har ett alltså uppdrag att prata kring att jobba med gotländsk konst. Och då kan, alltså man kan ju definiera det på så många olika sätt. Och jag tror att diskussionen är viktig, men resurserna behövs ju också. Det är alltid någon som inte är nöjd. När vi talar om det här med att det är alltid någon som inte är nöjd, men när vi talar om samarbeten och vi snuddade vid det här med regional utveckling, regional tillväxt. Tycker ni att institutionerna ska ha en formulerad roll? Vi var inne på det lite grann, Yngve. Vad tycker ni? Ska det skrivas in i institutionernas åtagande att ha en tydlig roll i den regionala tillväxten? I den regionala utvecklingen, tycker jag. Men inte i tillväxten, inte ekonomiskt. Nej, då får ni stänga oss allihop. Nej, jag tycker inte det. Nej. Vad säger du? Ja, jag kan inte säga ja eller nej på den frågan. Jag får nog fundera igenom det. Men det är klart att för det är klart att institutionerna är del och ska vara i den regionala tillväxten. Bara ett sådant exempel som Västsvenska handelskammaren fyllde 100 år förra året. Och inför detta firande eller jubileet så gick man ut i sina medlemsföretag och frågade: vad tror du är de viktigaste parametrarna för tillväxt i västsvenska regionen? Och de trodde ju att de skulle få in svar som bättre infrastruktur, mer järnvägar, en ny storflygplats. Men nästan högst upp var det ett levande kulturliv. Så att på så sätt är det självklart att den regionala tillväxten, att kulturen har en ytterst central roll. Det roliga tyckte jag var att det var att på Västsvenska handelskammaren var det här en uppenbarelse. Att, jaha, tycker man att kultur är viktigt? Det är liksom, vi är ju en handels- och industri. Liksom, det här är ju inte inget fjolleri, det här är ju riktiga grejer vi håller på med. Och så tycker våra medlemmar att kulturen är så viktig. Och det har ju gjort att de la ju om planerna för firandet och jubileet. Och Västsvenska handelskammaren har ju varje år en dag, jag tror det är oktober. Och den kommer nu i år då vara kultur, väldigt inriktad på kultur och vad handelskammaren kan göra av deras medlemmar för kulturens utveckling. Och i det perspektivet så har ju självklart institutionerna som är viktiga, de viktigaste spelarna här, en oerhört viktig roll. Det är klart att de här medlemmarna pratade ju utifrån Göteborgs symfonikerna, Göteborgs operan, ja, de viktiga institutionerna som vi har. Men kulturlivet är ju bredare än så, för det är ju också att man har tillgång till jazzklubbar och gå på kvällen eller en fri teater eller så. Så att det är ju så mycket mer. Så ur det perspektivet skulle jag säga att helt klart. Men om, ja, hur man främjar detta på bästa sätt, att skriva in i deras uppdrag, eller det vet jag inte, för det var ju det som var din fråga, ska man skriva in det? Eller, men, ja, formulera det på något sätt. Ja, men precis. Ja, men, och det tror inte jag bara är, det måste vara på flera händer än bara det statliga. För det måste ju finnas en i andra hållet också. Så att, ja, att bara stifta en lag, det är gott det, men det ska ju efterlevas också.
Eller hur? Så att det är ju... Ja. Jag tror inte att man ska skriva någonting om att det ska vara ekonomisk tillväxt. Däremot regional utveckling, det är en helt annan sak. Skriver man in att det ska vara ekonomi, då blir det kanske stora satsningar, stora konserter, stora apparater som ska liksom generera en massa pengar. För att kultur är ju så mycket mer än bara pengar. Kultur är ju så att säga i skola, det är omsorg, det är våra dagliga liv. Och det tycker jag är då viktigt att man fokuserar verkligen på regional utveckling. I Skåne har vi 33 kommuner där vi har Malmö som den största och så har vi Lilla Perstorp. Och däremellan är det ganska stora skillnader. Och Skåne är ju litet jämfört med Norrland. Jag menar, våra resor är ganska korta. Ändå så är det problematiken då att ha tillgång till alla våra institutioner, för att bor man uppe i nordost så kan man inte gå på alla operaföreställningar och hinna hem på kvällen. Så att, och det är ju ett litet problem i sig jämfört med många andra ställen. Men så jag tycker gott och väl att man kan formulera det på något sätt att man kan se institutionerna som en tillgång till att utveckla. Och en isolerad institution är ju inte mycket att ha för region, utan det måste ju vara ett samspel och institutionen måste ut. Och det är också som du säger, det här med att turnéverksamhet är inte alltid optimal heller, för det drar med sig ganska stora kostnader. Och då är frågan vilket som är optimalt. Sen är det ju också det att det är alltid trevligt att komma till en institution på något sätt, för där händer ju saker och ting, det finns en viss atmosfär och övrigt. Så att det är ju inte samma sak att sitta i en svettig lokal, gymnastiklokal, och så gör man då någon fin dansföreställning där man känner hela tiden att det luktar liksom gymnastik. Det är inte samma upplevelse som att titta i en lokal som är avsett för dans. Men båda behövs, så att säga, men institutionerna, visst ska de vara med i regional utveckling. Jag tycker att det kan räcka med att man skriver in att det ska vara hög konstnärlig kvalitet. Då följer det andra benen. Sen ska jag bara säga också att jag tycker också att man ska våga se på att en förutsättning också är liksom villkor för konstnärerna som är likvärdiga med andra människors sätt att leva, alltså deras villkor. Och det är klart att man kommer in på sådana saker som löner och betalning och upphovsrätt och så vidare. Och det tredje, det stora och det lilla, alltså, vi är ibland majoriteter, ibland är vi minoriteter, och det måste man bejaka, att det lilla finns, och ibland är vi del i det intresset, ibland går vi på de stora grejerna, och utan det samspelet kommer det ändå inte konsten att utvecklas. Mm. Ett annat signalord som har seglat fram på de här 15 åren som du har tittat in nu, Lars, som vi börjar, är ju innovation. Och att vi har ett annat sätt att se på konstnärens och kulturens sätt att också driva innovation. Och ibland kallar vi det nyskapande, ibland, ja, vi har många ord för det, precis som ibland täcker över varandra. Men var ska initiativet för nyskapande konst, innovationsdrivande konst, nya sorts samarbeten och så vidare, ska det ligga på, ser ni det, att det är fokus på institutionerna eller är det fokus på det som är utanför institutionerna? För mycket pengar nu via till exempel kulturbrygga går ju inte till institutionerna, utan till, det tar ju vägen åt andra håll, så att säga, va? Och många gånger, jag kan ta som ett exempel, bryggan delade ut sina pengar förra veckan, en pott. Två institutioner som jag känner till ganska bra, din gamla institution, museet i Gävle, och en annan teater, eller en teater, hade gjort arbeten ihop med civilsamhället. Communityprojekt, och vad det gällde museet så hade man gjort ett stort samarbete med ett stort företag som bägge två var rätt avancerade och hade nått en sorts erfarenhet som kommer många till del. Och då hade man redovisat det här, och så kommer det en annan inseglare, ABF, plockar hela frukten, söker pengarna och 1,5 miljon landar. Men institutionerna kan på något sätt inte förvalta det. De är utestängda från de pengarna. De får ju ge bort. Men de kan inte förädla det själva. Utan där skulle jag hellre vilja se att institutionerna förvaltade sina erfarenheter och fördjupade det konstnärliga innehållet. Och där är det stängt idag. Är det ett problem eller är det någonting vi ska leva med?
Ja, det är ett problem. Alltså, vi är med i de samtalen ofta med konstnärer och andra som är i de här kreativa miljöerna. Så vi inbjuder ju till samtal, vi har en bra dialog, men sen är det inte vi som plockar frukten av det. Sen bara för att ansluta till förra frågan, det här med tillväxt och så. Att jag tror att det man lägger in, i varje fall perspektiv i Gotland, att det man lägger in till institutionerna, de kulturella institutionerna på Gotland, det har man igen med råge, både vad det gäller regional, kulturell och annan utveckling och ekonomisk utveckling också. Man får tillbaka det. Ja, så. Men är det egentligen så beskriver vi en situation där institutionerna ger? Vi ger mycket mer än vad vi får. Ja. Och till exempel, vi har snart passerar vi 20 miljoners vallen i Sverige vad det gäller Sveriges museer på besökssidan. Ja. Alltså, vi är ju enorm folkbildar i det också, men man ser kanske inte de delarna ordentligt. Nej. Utan vi är lite, om man talar för museer och tror jag kulturinstitutioner, vi uppfattas väldigt ofta som självklara på något sätt. Mm. Och vi får våra pengar rätt sitt. Och så. Mm. Ser du det här från Kulturrådet, Kerstin? Ja, i någon mån. Och det tillhör ju precis det som man måste gå in och se. Vad är det för hål som uppstår i den här modellen och som man ska korrigera? Sen när du beskriver den här situationen och du talar, så är det klart jag kommer att tänka på Riksutställningar. Jag hade bjudit in någon som ni känner till bättre än jag, som heter Tony Barber, heter han inte det, Staffan? Som är företrädare för det som heter The Happy Museum. Butler, förlåt. Som hade gjort en inspirerande föreläsning just som handlar om hur man blir viktig i sitt område, sin region, och med både volontärer som är med och arbetar och utvecklare, men också andra organisationer. Det tycker jag var, det kanske är jättekänt, men för mig var det faktiskt en upptäckt och som jag tycker att man skulle titta lite närmare på. Det är jättebra att Riksutställningen faktiskt tar lite så här person. Men tycker ni att man skulle styra, alltså ska man ta ansvar för det? Det finns ju mängder av kunskap i institutionerna som är som en skatt för oss alla, och institutionerna är också ålagda att redovisa det här, och transparensen har ökat otroligt mycket under de här 15 åren som vi utgick ifrån. Och många kan tillgodogöra sig det på sina egna sätt, men pengarna för att utveckla det sipprar vid sidan om. Ja, skulle ni vilja göra någonting åt det, eller är det som det ska vara? Nej, det är säkert så att en del av resurserna skulle gå till institutionerna för att jobba med det här, det tror jag. Sen så tror jag det handlar om, med innovation så krävs ju också att man träffas. Mm. Alltså att man hittar de där mötesplatserna emellan olika delar. Mm. Och ett exempel bara som dyker upp i mitt huvud, det är ju det här man jobbar med i Västra Götaland med Skådebanan, eller Airstrace. Mm. Det heter inte längre, det heter Tilt nu för tiden. Just det. Nej, men det här med att man faktiskt har en konstnär ute på ett företag eller på, jag hörde ett exempel på Östra sjukhuset i Göteborg till exempel, där man var under en period och jobbade med utveckling utav verksamheten, och det där ger ju både en utveckling för den konstnären som är på företaget, men också framförallt på det företaget som man är, och där det faktiskt har givit många positiva effekter. Och det tror jag är jättebra att man, om man kan stimulera till den typen av möten på olika sätt. Mm. Men det är just därför Kulturrådet också har begärt en höjning av utvecklingsanslagen, för att som kan fylla precis det här hålet. Mm. Just det. Mm. Och som också har tar hänsyn till den nationella kulturpolitiska målen. Mm. Jag tror att det är viktigt att båda delarna finns. Att inte, återigen, inte antingen eller, för att Kulturbryggan och sådana initiativ är också jätteviktiga för att hitta och också kunna finansiera oss eller stödja sådana innovativa initiativ som finns, samtidigt som vi behöver också utveckla arbetsformerna för institutionerna. Och det är som Kerstin säger, ja, då kanske man behöver mer medel för att grundpengar för att utveckla arbetsformerna inom institutionerna. Att man också tar bättre vara på den skatten man har.
Nej, men det blir väl än en gång en fråga om vår syn på institutionerna, så tillgång eller börda. Och vi ivrar väldigt mycket för att samverka med väldigt många andra idag, och det gör vi utifrån politiska initiativ att vi ska göra det. Men det blir ju ibland lite fusk utav det också. Vi gör ju många projekt i samverkan på institutionerna för att på ett enkelt sätt finansiera för en svagare part. Och det kan jag ju sätta ett ganska stort frågetecken kring när vi liksom legitimerar att vi kan nog få till det här projektet också. Du kanske inte får dina pensionspengar, men vi kör va? Alltså scenkonsten får jag nog tala om, jag kan inte prata om museivärlden på samma sätt, men det blir liksom ett slags vilda västern som vi legitimerar. Ja, visst. Och det får man väl säga, hur länge ska vi hålla på med det? Bort. Tack. Vad sa du? Bort? Bort. Nej, alltså bort, ja. Det är någonting för Kerstins utvärdering. Ja. Nu tänkte jag alldeles strax fråga om ni vill spela in någonting i den här diskussionen. Men först ska jag ge panelen en, tror jag, svår fråga. Har inte de tidigare varit svåra? Har inte de tidigare varit svåra? Nej, det verkar inte så. På vilket sätt ska, eller vad ska institutionerna leverera till oss i samhället för att få anslag från våra gemensamma resurser? Kan man koka ner det på ett sätt? Att det här är institutionens uppdrag. Alltså om man ser det som en form av payback till oss som betalar skatten, vad är det som institutionerna då ska ge oss tillbaka? Vad säger du på det? Vi ska ge god scenkonst åt alla barn och unga i Västra Götaland. Det är vår ambition. Medlen som vi får räcker inte riktigt till för det, men det är... Och där rymmer vi allting. Scenkonsten, det svarar professionen för. Målgruppen, barn och unga, tydligt avgränsad. Territoriet också, glasklart. Det är busenkelt i grunden. Är det lika enkelt för dig, Lars? Nej, det är för mycket. Alltså, vi ska ju utbilda folk, vi ska ge folk upplevelser. Men jag tror att man ska komma ihåg att när man har varit på ett museum ska man komma ihåg det som något fantastiskt, oavsett om det är något som är upprörande eller om det är något som man har blivit lycklig av. Så jag tror att vi fokuserar väldigt mycket på just på människan som på besökaren. Sen måste vi också ta hand om våra 400 000 föremål i magasin, men det vill vi också att folk ska få uppleva. Så. Kerstin? Apropå det du säger, Lars, så tycker jag att man faktiskt får glömma uppdraget att digitalisera, uppdraget för också staten att se till att det finns möjligheter för digitalisering, för det är en tillgänglighetsfråga. Jag tycker att jag är tillbaka till kvalitet, och då menar jag att man ska göra innehåll som verkligen skakar människor. Mm. Flyttar människors mindset. Definitivt. Mm. Ingvar? Ja, tillgängliggöra är ju väldigt viktigt, att vara en basresurs så att säga, att vara den här dialogen för att det ska komma till någonting, att vi ska kunna utveckla kultur och konstlivet, och ja, att det ska vara en kontinuitet, en stabilitet på något sätt, så att det inte ska ruckas för att om någonting händer så ska liksom allt falla, utan det ska finnas en bas så att man kan fortsätta jobba, och när det går lite dipp så är avståndet att komma upp igen ska vara mindre. Det är väl det viktiga, och då gäller det ju givetvis för oss politiker att ge uppdrag relaterat till resurser, och inte bara säga att ni har det också, men ni får inte mer pengar eller kan till och med mindre pengar, utan då får man säga att lägger vi till det så kan man ska dra ifrån det, så att vi har liksom rimliga uppdrag. Tack. Jag tycker att deras uppdrag ska utgå ifrån den verksamheten som de håller på med. Jag tror att de är bäst på att veta vad de själva har för kompetens, och att det ska vara en så bra kvalitet som möjligt. Att vi inte ska styra allt för mycket, för det känner jag idag att vi styr exakt vad de ska, att det blir mer och mer att man styr exakt vad de ska göra. Och det tror jag är farlig utveckling. Jag tror att det är de som jobbar ute på institutionerna med sina verksamheter som har den bästa kompetensen. Och när du säger sen ska vi ge, ja, men till exempel det regionala museet eller den regionala teatern eller ja, vilken det nu kan vara. Ja, men man som styr, är det den politiska styrningen eller är det det som tjänstemännen skriver? Ja, den politiska styrningen, ja förlåt. Den politiska styrningen, att vi inte blir för detaljerade i vår styrning.
utan att det är de som sitter med kompetensen. Och att de ska få utrymme, de, att de konstnärerna ska få utrymme att faktiskt utveckla det de gör. Jag tror att det är jätteviktigt att det blir god kvalitet och tillgängliggörandet. Ja. Alltså vi ser idag att det finns enorma klyftor vilka det är som tar del av kultur. Och det tycker jag är en jättestor utmaning som kulturpolitiker, om jag tar på mig den rollen då, eller som jag har. Som kulturpolitiker, och se hur kan vi få fler att ta del av, men också det delaktiga i kulturen. Tillsammans med de som har den höga kompetensen och står för kvaliteten. Förstår jag, det är rätt när man alltså en ökad tillit till institutionens företrädare, konstnärernas företrädare, att själva utveckla den här frågan. Ja. Mm. Varsågod. Ja, det är väl tre begrepp som ordnas i museivärlden, men som jag tycker man kan applicera på alla kulturinstitutioner. Det är just det att vårda sin del av kulturen, men också utveckla den, som vi har varit inne på, och tillgängliggöra den, som ju vi var inne på här nu senast. Och det är ju inte bara tillgängliggöra för grupper som inte söker sig till den delen av kulturen, utan det är också de grupperna som har funktionshinder av olika slag. Det var ju inte många år sedan en av institutionerna, public service-bolagen, man diskuterade hur mycket ska vara textat och sådär. Det är klart att de offentliga institutionerna, kulturinstitutionerna, ska vara tillgängliga för alla oavsett funktionshinder. Så att där måste vi ju vara ett föredöme, den kulturinstitutionerna, och också kunna tillgängliggöra sin konst. Om inte det offentliga klarar det, hur ska någon annan kunna göra det? Och den diskussionen är det inte särskilt ofta vi för. Jag tycker man borde vara mycket bättre på att också lyfta fram de institutionerna som har gjort väldigt stora landvinningar, som till exempel Göteborgs stadsteater, som väl är en av de tillgängligaste institutionerna vi har. Det finns säkert fler, jag tampar säkert någon på tårna. Men det är också viktigt att man tillgängliggör så att alla människor från andra, från grupper som inte har tillgång idag, men också människor med funktionshinder. Så det här med utveckla, vårda och tillgängliggöra, det ska definitivt vara inriktningen. Tack! Oj, nu ska vi se här. Vi börjar med Kalle Nathansson då. Kalle Nathansson, kulturchef i Uppsala. Jag fastnade lite på slantarna där. Om det nu inte blir mer pengar i den statliga budgeten, så funderar jag lite grann på, inom ramen för kultursamverkansmodellen, kan det bli omfördelningar för kulturrådets räkning? Jag vet att Kerstin, du har sagt det vid något tidigare tillfälle, att det hade gått att göra det eftersom alla inte är inne i modellen. Man måste vänta tills alla kommit med, men från och med januari 2013 så är i stort sett alla med då. Så frågan är, Kerstin, finns det en sån möjlighet? Alltså den som satsar mer också kanske får mer av statens kaka. Innan du svarar på det så kan jag också bara lägga till att jag håller på med, för jag jobbar på SKL tidigare, och för SKLs räkning så tar jag fram en forskningsantologi om kultursamverkansmodellen som kommer släppas här efter sommaren. Och någonting man kan säga är ju faktiskt att institutionerna har ju inte misskrediterats av den här modellen, snarare stärks. Och även konstpolitiken har faktiskt stärks på regional nivå. Jag kommer att berätta mer om det när boken släpps, men tillbaks till frågan, Kerstin. Jag är övertygad om att konstpolitiken kan stärkas om samverkansmodellen får arbeta på och uppfylla sina intentioner. Det är ingen som har förbjudit Kulturrådet att göra en omfördelning, utan det har varit Kulturrådets egen uppfattning att det inte är riktigt rättvist att börja göra omfördelningar inom den som det har varit tidigare, mindre grupp som har varit med i samverkansmodellen. Det är klart att samverkansmodellen innebär prioriteringar nationellt. Ju fler som kommer in, och vi börjar väl närma oss det området, och då är det väldigt viktigt att diskutera kvalitet. Hur stor kan det bli om fördelningen? Fråga mig inte om sånt som inte jag kan svara på. Men frågan är viktig. Då går vi vidare. Varsågod. Samverkansmodellen har gett regionerna ett erkännande för den kompetens och det ansvaret som de ska ha och har fått av riksdagen. Jag kommer från Västra Götalandsregionen och kulturnämnden där.
Så utifrån det perspektivet är vi väldigt stolta, för då får vi samla oss och så ser vi hur kulturlandskapet ser ut. Och kulturlandskapet vänder sig till Västra Götalandsregionen för att ha en dialog. Den oro vi känner i samverkansmodellen som blir så upphåsad, det är att det inte blir någon uppräkning. Och då får vi ett bekymmer, för då ska vi på regional nivå ta ett ansvar. Och då, precis som föregående talare säger, då är det institutionerna som tjänar på det. För institutionerna är ju den där attraktiviteten, det är ju de som ska bidra till lyskrafter och alla de här sakerna och tillväxtskapande. Men övrig kulturlandskap får väldigt mycket stryk. Och då tycker vi att regeringen eller riksdagen har dumpat kulturpolitiken. Och det var ju inte det som var tanken, utan det var ju den där samverkan som var tanken. Det är också viktigt att riksdag och regering tar sitt ansvar utifrån att om det ska vara tillväxtskapande och attraktivitet på nationell nivå. Om vi nu ska ha in sponsorer, så vill ju inte de att symfoniorkestern i Göteborg blir en kammarorkester, utan de vill ju att det ska vara den här nationella lyskraften. Annars kommer inte SKF eller Volvo i Västra Götaland vara med eller vilja sponsra. Det är en väldigt oro vi känner, för att då blir det också en trötthet i längden om våra partner i kulturlandskapet inte känner att det blir mer pengar, för då behöver vi inte de har på att samverka. Vi blir ingen mer. Det andra är, ni fick en fråga om tillväxt skulle vara inskrivet, och jag tycker ja. HR-chefen på AstraZeneca är övertydlig. Opera måste vara en nationell institution, annars kan inte jag få mina 250 forskare eller locka dem till AstraZeneca i Mölndal. Ni måste ha den här, och då blir kopplingen hur tydlig som helst. Men varför vill de ha kvar Operan? Den frågan ställer jag också. Därför att den har hög kvalitet. Ja. Och det är opera. Och det gillar forskare, sa hon. Men vad är rädslan när jag har tillväxt på det som var frågan? Jo, men frågan var väl om man skulle lägga det i uppdrag till institutionerna. Att det är de som ska stå för den ekonomiska tillväxten. Det är ju stor skillnad. Ja. Ska vi gå vidare? Det här är en fråga. Ja, är den här på? Här ja, jag heter Jens Petersen, jag kommer från Socialdemokratiska studentförbundet. Min fråga har lite tagits upp här, men jag får känslan av att regionaliseringen och finansieringen som har flyttats från statligt till regionalisering gör så att de mindre kulturskapande enheterna får svårare att få pengar gentemot de här stora lysande institutionerna. Och det kan ju ibland vara en mytbildning, men man kan få för sig att de här mindre kulturskapande enheterna kan ibland vara mer avantgarde och kanske flytta fram kultur som inte annars får plats i finansieringen. Och kultur som kanske också lokala politiker har en ovilja till att finansiera. Och jag skulle jättegärna vilja höra den här panelens åsikter om det, om det finns någon problemformulering runt det här. Är det ett reellt problem? Och vidare så vill jag också understryka verkligen det du sa, Kerstin Brunberg. Jag tror att man måste sätta kvaliteten nummer ett när det handlar om de här sakerna. Det känns ofta som jag använder ordet regional utveckling som något kodord för att egentligen prata om ekonomisk utveckling. För egentligen prata om tillväxt. Men om vi inte har kvalitet, om vi inte har kulturens egen värde i första rummet, då kommer kulturen aldrig egentligen kunna uppfylla dem. Sekundära roller som regional utveckling och som tillväxtmotor som är väldigt positiva såklart. Men din fråga till panelen var, är det ett reellt problem att de små kulturinstitutionerna eller kulturskaparna hamnar åt sidan? Ja, marginaliseras de till förmån för de större.